Just det! Den här klisterlappen har... Jo, fixade jag till min pappa när han fyllde år. Den ska sätta upp på min bil. Kolla vad det står. Läs. Förstår du det roliga? Nej. Så här. Det är många bilar före just nu, men du behåller din plats i kön. När man är vuxen och ringer runt till företag och ställen som har telefonkö så säger de alltid så. Det är många kunder före just nu, men du behåller din plats i kön. Så att det här är en liten ordlek som morfar kommer på själv. Så nu ska jag sätta upp den på min bil. Medan jag letar efter din... Så det här kommer förstöra hela bilen. Varför det? För att det är en blå bil och ska sätta upp en vit skylt där det står en tråkig text. Det är en rolig text och sen är inte skylten vit, den är genomskinlig. Du kommer få se. Det här kommer bli... Folk kommer skratta. De som sitter bakom mig i bilkön kommer bara... Nej, vad är det för härlig människa som kör den här bilen, kommer de tänka. Mm. Du får ta något lugnande så du inte skrattar igen här. Nej, men när jag sitter där i min bil och det är liksom bilkö och det sitter den bakom. Gissa om de kommer skratta. Här, det kommer jag succé. Min livsfilosofi. När det är som mest deppigt. När männen bara lämnar mig, jag blir övergiven. Barnen flyr huset. Skriker på mig. Hatar mig. Då säger jag något litet lustigt. Och så känns allt lite bättre. Där måste vara mitten, va? Jävlar vad den satt hårt. Blev det lite bubbligt? Jag tycker det är en jättebra idé. Men Theo trodde ju att det skulle vara vitt bakom. Och då förstår jag att han tycker att det är dumt. För då ser man ju inte genom bakrutan. Så det hade varit lite hopplöst. Man ser inte, va? Eller? Dekalen blev ju inte så här snygg som jag hade tänkt mig. Vad fult det blev. Det blev lite bubbligt. Och framförallt så ser man ju inte vad det står. Och då faller ju hela idén. Jag ska kolla hur man ser ut. Det stör ganska mycket. Nu hamnar det liksom skum, tvättskum i bubblorna. Sammanfattningsvis så är det en jättekul text som man tyvärr inte ser. Och jag kommer inte se ut genom bakrutan heller. Men annars, toppen idé. Det var fel. Tråkigt. Hej allihopa! Vill ni se hela avsnittet av Wahlgrens värld så kan ni gå in på dplay.se genom att klicka där. Där nere. Klicka där. Och ni gör det bara. Hejdå. Hejdå.